hus och landet där uppe i taket. Ja, kan jag försöka. Skulle jag vilja se. Såg ni inte? Fick du se filmen som jag gjorde förra gången? Nej. Skickade ett mejl till far. Alltså till honom, då borde jag få se det. Thank you.
gör ännu mer ont om man får den på sig. Så du vet. Ja, vi kan spela fotboll. Jag ska bara packa i ordning här. Okej. Jag kan snudda i chocken. Nej. Okej. Jättefint. Varför har du en fida på sig? Där. Alla armarna har varsin siffra. Så jag vet vilken som är vilken. Vilken har den och den?